Ja, det här verket är att Terje Nilsson gör comeback i ädru drakt. Jag satt och målade på en uka här nu. Omringar av folk som säger att jag ska stoppa och måla på det. Men så någon som säger att jag ska fortsätta måla på det. Nu har jag kommit till punkten där jag sätter mig fast bara och ser på det själv. Tar på lätta penselströk över det. Terje Nilsson, så ser du det här. Gratulerar med comeback och god musik. Fint album jag har hört igenom ett par gånger. Jag tänkte ta cirka 666 Tuborg för den här måleriet. Men jag är öppen för andra förslag också. Smått och limety och kaffen och röken. Jag tog mig om morgon, satt evig spor i tid.